Ja. Ja, det låter roligt. Är du varje år här? Jag turnerar ungefär vartannat år. Så du kommer in varannat år hit till Hultsfred? Ja, om jag får och är välkommen så kommer jag gärna. Ja, det hörde man ju på applåderna, det var ju välkommen. Ja, du är också välkommen. Ja, det är jättekul att gå omkring dessutom, det kan jag ju säga. Jag har blått och du har lila. Du har liturgisk färg, du vet om det. Ja. Den är helt liturgisk. Ja. Den här är himlens blåa färg. Ja, det här är det himmelska ljusets violetta färg. Ja, jag håller med om det, för jag har ju det i kyrkan också. Ja, fint. Spännande. Kul. Och... Det du sa angående, nu ska jag se, vad är det du sa från scenen? Ja, du säger så mycket. Jag säger så mycket. Det rinner fram fint. Det rinner fram som det ska. Men just du sa så här, att bara ni utvecklar er kärlek och ingenting annat så klarar ni det. Och det är ganska fint. Därför att det innebär ju allting. Det att, innebär till exempel att älska din nästa som dig själv. Ja, precis. Allting finns där. Ja, att älska sin nästa så som sig själv. Det är kristen etik som du håller dig till. Således. Det är människornas hjärtas etik. Ja, det där kan man alltså diskutera fram och tillbaka. Men hur den man än kommer så är det. Jag håller på med militär etik till exempel och vi tar fram en handbok i det. Och då var det en som sa, ja men det här är inte kristet. Vad är etik om det inte är kristet? Men det är bra det, för det är generellt. Och det är det som är det fina. Jag hävdar inte att det är kristet. Jag hävdar att det är, jag konstaterar att för min del är det det. Men du hävdar att det är någonting annat. Och det är precis, resultatet att, blir detsamma. Jag hävdar att allting är allt. Ja. Och att jag vill inte ta bort någonting till skapelsen. Jag vill att skapelsen ska få vara helig med alla sina delar. Och att vi ska transformera skapelsen. Så att alla får plats i den, så att alla kan bli lyckliga i den, så att alla kan arbeta tillsammans i den och så att lammet kan ligga tillsammans med lejonet. Får jag då lyckönska till era helkristna tolkning? Vi är helt överens. Vi är överens i hjärtat. Det räcker. Jättekul. Sen var orden... ord kan vara olika och religioner och traditioner och är olika. Men det kärleken har vi gemensamt. Men det värsta är kärleken, den har en absolut betydelse, en innebörd som inte kan missförstås. Däremot ord, ja det är ju lika mycket som varenda människa. Ord är många. Tradition, ja. Kärleken är universell. Och andra tolkningar. Så det är jättespännande. Ja. Välsigne dig. Oh,
Snow.